Med vilka känslor var det som du lämnade Kopparberg i Göteborg efter 4 säsonger? Jag tyckte det var lite tråkigt för att jag hade en väldigt rolig tid där. Och även om vi hade lite tufft sista år, om vi tittar resultatmässigt, så hade det ändå varit roligt att följa och kanske följa upp med några år till. Med tanke på att vi hade ett väldigt, väldigt ungt lag och liksom försöka utveckla de spelarna och fortsätta med det liksom. Nu blev det ju inte så. Sen tycker jag liksom att de har värvat in ett par stycken, plus att de har ju tagit steg, tjejerna som har varit där sen jag lämnade då. Så att det har varit väldigt roligt att se och följa dem på så sätt. Kopparberg, Göteborgs förra tränare Stefan Rehn har haft en lång och framgångsrik karriär som spelare och tränare. Med spel i EM, VM och Champions League är meriterna många. Men det är kanske ändå framgångarna på hemmaplan som väger allra tyngst. Ja, men på något sätt så är det ju SM-gulden här i Sverige. Dels som spelare, dels som tränare. Jag tycker på ett sätt så var det lättare med spelare, för det var lättare att ta hand om sig själv än 22 andra också liksom, på så sätt. Samtidigt så är det en fantastisk känsla liksom, och när man har vunnit som spelare, det blir någon slags euforisk känsla liksom. Som ledare så blir det mer liksom, ja, vi lyckades få ihop alla pusselbitar på något sätt. Så att det är väl SM-gulden då, och ja, vad blir det, 9 stycken tror jag har. Hur kom du in på det här med damfotboll? Efter jag slutade i Blåvitt så fick jag erbjudande från Gitex. Och då tyckte jag liksom att det blir en ny utmaning för mig. Så att, då hoppade jag på det, och det är absolut ingenting jag ångrar. Utan jag var i Gitex i 2 år, sen var jag med Kopparberg 4 år. Och, enormt rolig tid på så sätt. För att det var jäklar vilken alltså de har passion, tjejerna, och det här är så viktigt för mig som är ledare, som person också, att de alltså du kunde gnugga 8 på månaden och träna extra liksom. Det stod 13 tjejer där och tagit ledigt från jobbet eller vad det nu är för någonting liksom, och det är svinkallt ute liksom, va? Men här såg man verkligen passionen hos tjejerna. Det var inga bortskämda tjejer på så sätt, utan så att det var en väldigt rolig tid som jag hade med både Gitex och Kopparberg på så sätt. Vad tyckte du som här när du var aktiv fotbollsspelare om damfotboll? Jag tittade väl nästan mästerskapen. Vi säger ja, men Sverige var ju ganska långt framme med damerna på så sätt. Det som jag kan säga, jag hade ju absolut ingenting emot det då. Men däremot så tittade jag inte så mycket klubblagsfotboll, men det fanns ju inte heller. Utan man tittade mest på stora mästerskap, och det var det som var på tv liksom. Så jag tyckte de var bra. Sen tycker jag att damfotbollen har ju gått fram oerhört. De sista, ursäkta att jag sitter och tittar lite, vi har ju träning samtidigt, så jag vrider blickarna lite sådär. Ja. Och damfotbollen har gått fram oerhört, och jag tycker att det är väldigt roligt att se. Jag märker den tiden som jag var där, så gick ju fotbollen fram oerhört. Alltså både på plan och utanför, just att de får lite gehör för saker och ting också. Men också om man tittar fysiologiskt sett, fysiskt sett och tekniskt sett och taktiskt sett, så tar de ju steg för varje år som går. Så att det var väldigt roligt att följa dem på så sätt. Som tränare sätter man sin prägel på lagen man tränar. Så var Stefan Rehns största bidrag till Kopparberg Göteborg? Det är så svårt för mig att säga på så sätt vad man gör för... som jag sa, jag tror att alltså, vi hade ju en rolig tid på så sätt. Däremot så vann vi ju ingenting, och Kopparberg tyvärr fortfarande inte vunnit någon SM-guld, vilket det hela klubben törstar efter. Att lyfta fram enskilda spelare känns både svårt och en smula orättvist. Men det är svårt att komma ifrån en spelare som kommer under Stefan Rehns tid på Vallala IP och utvecklades till något alldeles speciellt. Ta Elin Rubensson, hon var ju, när vi värvade henne exempelvis, så var ju hon ja, lite inhoppare i Rosengård och så här. Och nu har hon ju växt upp, växt ut till en fullfredad landslagsspelare, och är väl mer eller mindre ordinarie där också liksom, plus i klubblaget, som var väldigt roligt att se från och ja, kanske inte hade fullt självförtroende när hon kom och sådär liksom, att hon har ju växt för varje år som har gått, va, så att. Och Stefan följer fortfarande sin gamla klubb
ibland live och ibland på tv. Och han är imponerad. Jag tycker de har ett bra lag. Det är spännande. De har gjort det väldigt bra. Och det är lite synd att de åker. Jag ska inte säga åker, men alltså att de tappar lite på slutet. Men det blir också så med tätt schema som de har. Det är risken då, att man kanske har haft lite... Kanske skulle haft några spelare till på så sätt. De har ett bra lag, bra trupp. Men några spelare till kanske de skulle haft. Och det fick de kanske betala lite för på hösten. För det är inte så att Rosengård och de här att de tappar poäng var och varannan match. Utan det gäller att hänga med och ta de här tre poängarna hela tiden. Liksom. Så att, men jag tycker de har gjort en väldigt, väldigt bra säsong. Det är väldigt roligt att se. Idag tränar Stefan Utsiktens BK i Division 1 Södra. Ett lag som har överraskat positivt. Ja, vi börjar väl om lite inför det här året. Vi ska vi säga att vi hade ju 17 nya spelare när vi började. Och så drog vi ner budgeten lite och sa att vi tappar en hel del erfarenhet. Men så att vi ersätter det med hunger. Så vi tog unga spelare. Vi har ju flera från Blåvitt. Ganska många runt 20-årsåldern. Och jag tycker att det har varit en väldigt rolig säsong på så sätt. Och vi är inte så långt från tredjeplatsen. Vi är fortfarande häng på kvalet. Men vad var frågan? Nu glömde jag det bara för det. Alltså, vad har du och klubben? Nej, men vi sa det innan. För att det är lite svårt att sätta målsättning, så med tanke på att vi är så nya spelare och ny trupp på så sätt. Sen har vi bytt lite spelare i sommar också. Däremot så tyckte vi liksom att när vi var med så pass bra efter vårsäsongen, så tyckte vi liksom att vi ska försöka hänga på tåget upp till, alltså vara bland de fyra och eventuellt kvar. Liksom, va? Och vi är väl där fortfarande. Och det är väl lite kanske... Jag kan ju tycka då att vi kom ju åtta förra året med mycket mer erfarna spelare. I år så har vi inte alls lika erfarna spelare, men jag tycker att vi har en väldigt spännande trupp. Och ganska ung som sagt, och vi är lite oerfarna, det märks ibland. Liksom. Men vi har spännande kvaliteter i laget. Men han utesluter inte att han en dag återvänder till damfotbollen. Ja, det är jag inte alls främmande för. Jag hade rolig tid där, 6 år som tränare, fantastiska roliga människor och bra människor runt omkring i klubban också som lägger ner sin själ för det här. För det är inte lätt att få verksamheten att gå ihop och gå runt liksom. Va? Men väldigt många bra människor som jobbar, som var roliga att jobba med i damfotbollen. Så det är absolut inte framåt för. Vad är din åsikt om chippassningar? Alldeles för lite chippassningar i svensk fotboll överhuvudtaget. Både damfotboll och herrfotboll. Det är ju, de passningar kan man ju inte stoppa. Va? Du kan försöka med offsidefällor och sånt där. Men har du bara rätt känsla i chipparna så löser sig det mesta.